God dag. Välkommen till dagens Ahmed-program. Idag ska vi laga kebab här i busskuren. Med oss har vi våran personliga assistent Malin Khebabi. Ja, så nu hörde recepterna så gillar hon kebab. Tja! Och välkommen till dagens korta nyheter. Med oss i studion har vi faktiskt den perfekta gudinna Malin. Tja! Tja! Och välkommen till dagens korta nyheter. Det är en kort tjej som gillar mycket sex. Färska nyheter. Vi har en fånge på bussen. Bussen är borta, den är kapad. Kolla själv. Den är kapad. Värsta grympa. Bröder, jag heter Marcus och jag gillar att prata så här sexigt med min mun. Just nu sitter jag i en busskur med min kärlek Malin. Hon är mycket sexig, eller hur? En kärleksbuss mitt i en busskur, ingenstans. I ingenstans menar jag.